Absurdo. Det är någon fisk. Hoppas det. Frågan är om den blir större eller mindre. 2 kilos. Oj. Om det inte är någon riktigt jäkla botten. Ah, där ser man någonting. Okej. Det här är tekniken som vi... Beatmaster. Okej, kär jag, berätta. 2,3. Kilo sisa dovomi. Yes. Där ligger den första.